Välkomna alla ni som har barnet i ert hjärta och även ni barn som sitter där hemma på den hårda soffan i de små byxorna. Vi busringer i kyrkan om ni hör. Kyrkan är större som kyrkan i Kanada, socken i lilla Småland. Vi ringer in barnens dag som är lite då generalen bestämmer. Låt oss läsa vad den gamla flatan skriver i texten. Jag vill vara en man. Ja, så står det. Jag vill vara en man. Man. Orango, orango, tang. Jag vill ej längre apa mig. Jag vill bara vara en man. Och obido! Nu vill jag vara som du. Jag vill gå som du, se ut som du. Det vill jag nu. Ett djur som jag. Det lär sig bra att bli en människa.